Hemma hos Johansson, Johansson här nu vet du. Morsan fyller fortfarande år. Hela dagen. Hela dagen fyller år. Slutar aldrig att överraska tänkte jag säga. Fast det är Marianne här också. Och så nu ska det brakas av här. Håll i hörorna, håll i hatten nu. Va? Vad fan är detta? Oj. Kolla, pappa har aldrig sett något roligare. Tändes på en gång då. Ja, men då utbringar vi ett fyrfaldigt över för Gunilla. Ja. En 59-årsdag. Ja. Lever hon! Hurra! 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 Woho! Må hon leva, ja må hon leva, ja må hon leva ut i hundrade år. Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva ut i hundrade år. Grattis! I den här familjen så hurrar vi innan vi sjunger. Det kan det vara. Mm. Det var jättefin. Prinsesstårta också. Mamma, mamma. Mm. Det var inte 59 ljus det va? Ha? Ja just det, det var konstigt med det här oväsendet också va? Det... Ja för den stängs ju inte av nu. Nej. Slänger du ner den i källaren då? Ställ den ute. Lägg den i missans korg då. Gick det stänga av då? Jag tror inte det. Nej. Ska jag inte handla då? Ja, det är ju den det piper i alla fall. Ja. Men var du köpt den här då? Ska vi ringa dem då? Det är Netto. Polia. Här är Polia. Varför gör du så? Kanske ändrar bra. Nej men. Nej. Mm, dra ut batteriet. Jag får panik. Fan vad skönt. Ja, det var det roligare. Första gången så gjorde jag det när Kenneth fyllde år. 799 va? Tyckte vi den var lite kul. Så köpte jag fler sådana när de fick in. Ja, de kostade mycket. Det var men så kan det se ut där. Det var en vanlig dag. Eller en vanlig dag, det är ju mammas födelsedag. Den är inte vanlig där. Nej, den är inte vanlig där. Ja, men precis. Ska du säga hej då? Ja. Lär ju alla titta på den här sen. Hej då. Du och Mariette och Annika och Patrik. Och... Ja, det lär de göra sen. Det blir hem för sig. Ja, men verkligen. Det var annat innan kameran satt i små. Ja, det sket. Det var ett jäkla drag här alltså. Hej då. Grattis och hej då. Hej.